Hej, välkomna hem till mig. Ni har önskat er att få se hur det faktiskt ser ut i mitt kök på riktigt. Så därför tänkte jag att jag gör ett litet specialavsnitt till er där jag visar er runt i hela köket och inte bara den delen som vi filmar i. Och jag tänkte egentligen att jag ska gå igenom hur jag har tänkt när jag har byggt mitt drömkök. Här har jag satt upp ett draperi och det är för att jag tycker att hallen är ofta stökig och tråkig. Och då är det skönt att jag kan liksom stänga här så att jag liksom slipper se skor och allt annat. Här är egentligen hjärtat i hela köket. Det är bara här omkring jag rör mig hela tiden. Och här har jag ju då mina skafferivaror. Här är kryddlådorna. Och då är det såna här ganska bra att man har liksom överblick att allting kan ligga här. En gång i tiden var det här sorterat i liksom någon slags ordning. Det blir ju ingen ordning sen och då är det bra att det är snabb överblick. Här har jag bestick och min hushållsvåg som jag använder ganska mycket. Här är diskmaskinen och den är faktiskt riktigt bra och stor diskmaskin har jag valt. För jag diskar allt i maskin, även så här stora köksbunkar, kastruller, allt får åka in här. Och här har jag besticklådan och den är också lite extra smart för att den här kan jag liksom flytta hit eller dit beroende på hur stora grejerna är som jag har i facket under. Så att den här är toppen om man lagar mycket mat och vill kunna liksom få ner allt i maskinen. Och det bästa av allt, den öppnar sig själv när den är klar. Så att om jag har liksom gått och lagt mig och sover och den här börjar pipa att den är klar, då piper den inte alls utan den öppnar sig lite så här snyggt så att den står och väntar på mig till nästa morgon. Jäkligt smidigt. Sen har vi min fina induktionshäll. Och jag har valt induktion just för att det går så mycket snabbare när man lagar mat. Det som är lite stiligare är ju gas. Men jag orkar inte riktigt ha så här gasspis som jag ska tänka på att fylla på. Så jag vill ändå ha smidigheten med induktion. Och den här har riktigt bra grejer för att den här kan jag kan ställa en jättestor kastrull som den går över 2 plattor. Och det tycker jag är jätteskönt för då kan jag ha liksom mina stora grytor eller så kan jag ha liksom 4 små grejer på gång samtidigt. Sen så har faktiskt den här induktionshällen många bra funktioner. Jag kan sätta på alla plattor och så står de och stormkokar på olika grejer. Sen kan jag trycka på en pausknapp här och då går allt av. Och sen så trycker jag på play igen och då går allt upp på de nivåerna som det var på innan. Och det är riktigt bra om man typ tar ett samtal eller någonting. Att man har, det finns liksom, den är smart helt enkelt den här induktionen. Den gör att jag inte behöver tänka så mycket själv. Sen kan man sätta maten på varmhållning till exempel. Om jag har en stor fest hemma och har lagat all mat men så vill jag att den ska hålla typ 60 grader. Då finns det en knapp för det så att maten kan stå här på spisen när man går och tar. Och den håller sig varm. Jag skulle kunna prata hur länge som helst om den här men jag nöjer mig så. Fläkten som ni ser sitter inte i taket. Och det är främst för att jag har byggt det här köket för att kunna filma i. Och då vill inte jag att det är en stor fläkt här framför mitt ansikte så jag måste liksom titta fram bakom. Utan jag har valt att sätta en sån här bänkfläkt. Och då frågar ofta folk så här, men funkar det då? Jag hade ingen fläkt som funkade i mitt gamla kök. Så det här är den enda fläkten jag faktiskt har jobbat med. Och jag tycker den funkar helt okej. Och det som också är skönt är att när den har kommit upp helt här, då om jag har kompisar som sitter här vid bardisken samtidigt som jag lagar mat så kan jag ändå hålla ögonkontakt med dem. De ser inte vad som händer på spisen men det är ändå det här att man inte är gömd i köket. Nu går den på och sen så när man har lagat mat klart så säger man hej då till den igen. Också lite bra partytrick att den kommer upp och ner så här. En annan grej som är lite tokigt i mitt kök är att jag har valt att sätta in en tvättmaskin i köket och inte i badrummet. Och det är för att jag drar ner så mycket tvätt när jag lagar mat med kökshanddukar och grejer. Så den sitter faktiskt här under och då kan jag samtidigt tvätta som jag sköter diskmaskinen, som jag lagar mat och bakar i mina ugnar. Jag har ju valt att sätta in 2 ugnar i mitt kök och det är ju lite överkurs. Det är för att jag verkligen jobbar med mat och lagar otroligt mycket mat. Men det här är en vanlig ugn kan man säga. Avancerad vanlig ugn och det här är en kombiugn med både ånga och vanlig ugn. Och kom runt här ska jag visa för de här har riktigt många smarta funktioner de här ugnarna. Jag har ju ett samarbete med Miele i år och det
är de som har de här ugnarna. Och jag har faktiskt blivit smått förälskad i just de här alla funktionerna som finns. Att de har så här automatikprogram. Så att man behöver liksom inte kunna laga mat om man har de här ugnarna. Här kan jag välja då grönsaker, fisk, kött, bröd, gratänger, ris, spannmål, desserter, frukt, pasta, svampkorv, allt möjligt. Säger då att jag tar grönsaker och då säger vi att jag har broccoli som jag vill tillaga. Klickar jag på broccoli här. Och så har jag hel broccoli eller har jag buketter? Ja, vi säger att jag har gjort buketter. Och är de då små, stora kan man välja här. Små, medelstora eller stora. Och då säger vi att jag har små buketter. Jag vill starta det här programmet direkt. Och då står det så här, uppvärmningsfas. Och det är för att då har jag fyllt på vatten här i. Och sen så tömmer man vattnet sen ur den här, det som har använts, kommer till den. Och så fyller man på nytt vatten där, tillbaka. Avbryta tillagningen, ja det kan vi göra. Så kan vi stänga den där igen. Jag ska inte omkoka någon broccoli, jag ville bara visa er hur smidigt det är. Så att om man känner sig lite ovass i köket och vill ha någonting som hjälper en, så en sån här ugn, toppen. Jag har också valt en grej som min pappa faktiskt tipsade mig om som var jättesmart. Och det är att jag har inte en stor kyl och en stor frys. Utan jag har en halv kyl och en halv kyl. Och sen har jag en halv frys och en halv frys. Och det är jätteskönt för då har jag dels har jag kylarna i arbetshöjd som jag jobbar mycket med. Och sen har jag frysarna här nere som man inte använder lika ofta. Och så tycker jag att det är mycket lättare att ha en bra överblick. Som den här kylen, den brukar jag ha liksom när jag jobbar. Då lägger jag in alla jobbgrejer här så håller jag reda på dem. Och sen har jag liksom min privata mat i den här kylen. Och det är toppen. Den här delen av köket har ju ni oftast sett redan i YouTube och annat. Men det som ni var nyfikna på var ju kanske lite mer hur det ser ut i resten av köket. Och då kommer vi runt här till mitt kontor. För i alla hem så vet vi att vi behöver en plats där vi lägger nycklar, brev, post, har en skrivare, kanske en köksradio. Allt det där krafset som vanligtvis hamnar på ens lilla fina köksö. Och det är inte alls tanken, för här vill man ju kunna sitta och äta. Så ett tips när man renoverar köket, det är faktiskt att göra en yta redan. Där man säger, här är det okej att det blir stökigt och här är det okej att det ligger nycklar och skräp. I de här lådorna så är det mycket tallrikar och grejer. Men jag har också mina smycken här och det är för att jag använder dem mest när jag jobbar. Så här har jag tagit sådana besticklådor och så har jag placerat ut mina smycken här. Supersmidigt. I de här skåpen så är det liksom glas och porslin och mycket sådana grejer. Här inne är det pärmar och kontorsmaterial. Här sitter lite post-it-lappar med receptidéer som jag har. Så att här är liksom, om jag står och hittar på mina recept så står jag ju där inne. Sen så går jag hit och skriver lite på min dator, skriver några lappar. Och här kan det liksom vara hur stökigt som helst och det är helt okej. Nu kommer vi till den här fina köksön. Den är mycket större än vad standard är, bredare. Och det är för att när man sitter här vid sin lilla ö, då vill man ju kunna ha plats för benen. Så att den har ett överhäng så att jag kan sitta skönt här och prata med den som lagar mat eller sitta och käka själv. Det är toppen. Sen får man också plats med väldigt mycket grejer i den här ön. Här under har jag nämligen också skåp. Där jag kan stoppa in ännu mer köksgrejer. Och det som ni verkligen inte har fått se än i YouTube-kanalen, det är ju min matplats. Och nu ser den ut som den gör när vi filmar. Här står massa rekvisita som vi använder i programmet. Men i vanliga fall så står det ju stolar runt bordet. Man kan sitta liksom till vardags för plats för 6 personer. Men så kan jag också dra ut bordet så att jag har plats. Ja, jag tror som mest att vi har klämt ihop 14 personer kring det här matbordet. Och det tycker jag är faktiskt någonting att tänka på när man gör sitt kök. Att försöka få till en så stor matplats som möjligt. För att man har ju ett stort härligt kök för att man vill ha vänner på middag ofta. Och ha liksom mycket plats för dem. Så att jag har faktiskt prioriterat bort vardagsrum i min lägenhet för att få plats med det här stora köket. Här har jag satt in spottar i hela taket som är vinkelbara så man kan möblera om ljuset, vilket är jätteskönt. Det är ju för att om jag har de här spottarna då kan jag dimma ner dem och få det liksom mysigt och så kan jag ha massa ljus på bordet. Eller så kan jag liksom, om jag står och lagar mat 12 på natten, bara smälla på allt ljus så att man inte blir så trött. Och det tycker jag är väldigt, väldigt skönt.
Ett sista tips för dig som ska renovera köket, det är också att tänka på färgsättningen. Så att det är lätt att variera köket utan att du behöver göra om det från grunden. Jag har valt några av de billigaste köksluckorna som man kan hitta. Och sen så har jag lackerat dem i en färg. Alltså jag har lämnat in dem och fått dem lackerade i en färg som jag gillar. Och det kostar inte så mycket. Och då kan jag också byta det lite då och då. Om ett år kanske jag vill ha gula luckor eller om 3 år kanske jag vill ha knallblå. Och det är väldigt lätt sätt att bara skicka in dem igen och byta färg. Och sen så har jag valt den här lilla ytan också med en liksom, stark färg. Som också är lätt att måla om jag skulle tröttna på den. Och då har jag 2 grejer att jobba med som är lätt att förnya hela känslan av köket. Och resten är bara vitt för att få det här ljuset som jag gillar så mycket. Hoppas ni tyckte det var mysigt att hänga här hemma hos mig. Om du också har ett önskeavsnitt som du vill att jag gör, kommentera då här under så att jag vet vad ni vill titta på.